for it. Publikummet var jävligt bra. Varje gång jag är i Nord-Norge så är publiken alltid bra. Och jag gillar att vara här, att festa också, för det att människorna här är så i mötekommande och trevliga. Och så jag vill festa i en campingvogn, jag vill dricka hembränt och uppleva Finnmark och Laxel på sitt bästa. Det är totalt annorlunda från Sør-Norge. Det kommer bli bra fest. Jag älskar hela jävla Nord-Norge, speciellt Finnmark. Solo dos. Laxelv, midnattsrocken. Fy fader altså, dette her var så utrolig fræs. Jeg kan ikke beskrive det. Klokka er 3:30 på morgenen. Vi står her, lager aftermovie. Og så ser du på sola, det ser ut som klokka er 5 på ettermiddagen. Jeg har ikke ord. Det er helt utrolig. Helt utrolig. Energien, stemningen. Altså, du her oppe i nord, du har et hjerte til gull. Og jeg elsker deg alle sammen. Jeg håper at du har kost deg her på Lakselv, midnattsrocken. Det har vært fullstendig fræs. Og det er bare en ting å avslutte hele Lakselv på. Det er å si, Matoma out. Dream,